Då ska ni vara hjärtligt välkomna återigen till Teknik i Akademi med idag mig Johan Leitet och jag har en gäst med, jag har med Patricia Diaz. Hej! Hej, hallå! Och jag tänkte så här att vi har ju pratat så mycket ChatGPT och sådär så att ja, men givetvis så lät jag ChatGPT skriva introt för dig då. Och då skulle jag kanske inte avslöja det utan jag kanske skulle sagt att jag gjort det här med själv. Men jag tänkte jag läser det här då så får du reagera sen om det här stämmer eller inte. Mm. Patricia Diaz är en passionerad gymnasielärare och pedagogisk utvecklare med fokus på att kombinera digitala verktyg och formativa strategier för att förbättra lärandet. Hon är en inspirerande föreläsare, författare och författare av flera böcker om att integrera teknik i undervisningen för att främja engagemang och nyfikenhet hos elever. Stämmer det? Ja. Ja, men det var väl ändå ganska... Alltså, nu har ju ChatGPT en tendens att överdriva lite ibland. Tycker du? Jag kanske. Men ja, jag tyckte det där var... För jag har ändå försökt läsa på en hel del och jag tyckte det där var rätt så spot on. Sådär. Ja. Jo, men det var en ganska bra... Det var en bra beskrivning. Ja. Ja. Mm, men jag tänkte vi kan börja med att lära känna dig lite, för du har ju gjort så mycket spännande saker. Berätta Patricia, vem är du och hur började allting och var befinner du dig idag? Ja, alltså ChatGPT har rätt i att jag är en passionerad gymnasielärare i grund och botten. Och i själ och hjärta brukar jag säga att jag har ju undervisat i engelska och spanska sedan 2010. Jag har väl alltid haft lite så nördintresse för teknik överlag, men kanske inte på någon jätteavancerad nivå. Men när jag kom ut i klassrum där alla elever hade varsin dator så var ju det var ingenting som man hade pratat om på lärarutbildningen när jag började jobba som lärare då, 2010. Så att jag tänkte lite så här, jag tog mig an den uppgiften att jag och eleverna skulle tillsammans då försöka nyttja de här digitala verktygen som de ofta sa då att så här, det här är våra skrivmaskiner i princip. Och då tänkte jag att nej, men det måste gå att göra något lite bättre av. Så vi testade och provade massa olika saker och kanske lite mer än jag skulle rekommendera idag. Vi använde oss ganska mycket av sociala medier. Det var mycket det här med, vi hade fokus på kommunikation och nå ut och publicera på webben och göra filmer och redigera Wikipedia-artiklar. Och, ja, det var ju då, det var ju en annan tid. Det känns som att det är jättelänge sedan. Och det är det ju på sätt och vis. Men där någonstans så, ja, jag fick ju liksom... Ja, då blev vi ännu mer intresserade av skolans digitalisering och det har ju varit en väldigt hårfin gräns mellan jobb och fritid de senaste 13 åren kopplat till det. Sen började jag jobba, jag har ju skrivit böcker och föreläst för andra lärare under ganska lång tid nu, alltså senaste 10 åren i alla fall, om hur man kan arbeta formativt och språkutvecklande med stöd av digitala verktyg. Och sen 2017 så började jag jobba som pedagogisk utvecklare på KTH på halvtid och kombinera med lärartjänster. Och där ingick jag dels i MOOC-teamet där vi stöttade KTH-lärare då med att skapa MOOCar, Massive Online Open Courses. Och sen var jag också med i teamet för digital examination. Och det var innan pandemin. Och sen satt jag med i det teamet också när pandemin gjorde entré. Och det var ju väldigt spännande det där med digitala examinationer på distans. Ja, men precis. För när man säger digital examination, tänker man brett på det konceptet? Eller är det så här att man tänker, nu ska vi göra tentan digital? Ja, det blev ju det till en början. Det var nog inte riktigt vad vi tänkte oss som satt i det teamet. Men det var det många lärare ville att vi skulle lösa åt dem. Så att idag när jag tittar tillbaka på de lösningarna som gjordes så kan jag tycka att det var lite... Ja, men det var där och då och det var, liksom, det var ju lite i akut läge i hur ska vi lösa det här. Så det var väl en del lösningar som man idag kanske tänker att... Ja, det hade man kanske inte gjort idag och kanske framförallt med den... Vad som finns tillgängligt idag med hur man kan, vilken hjälp och stöd man kan få när man skriver på distans. Men till vardags idag, så jag är heltidsdoktorand på KTH sedan 2020. Och kopplad till forskarskolan Upgrade,
och jag har fokus på lärarutbildning och digitalisering, om man nu kan prata om den i singular. Ja. Nej, spännande, ja just det, det alltså du, men då är det inte jättemycket undervisning just nu, eller har du lite undervisning? Jag har ju institutionstjänstgöring, så att jag har 20% som jag är kopplad till lärarutbildningen, och det här är lite, har varit med i strategigruppen för att utveckla lärarutbildningen, och sen så sitter jag med som lärare och hoppar in i en del olika kurser, handleder exjobb och ja. Så, att, ja, så då har du möjlighet att praktisera fortfarande då? Det är inte helt frånkopplat. Liksom. Ja, men precis. Det är väldigt kul att få vara i klassrum på olika sätt. Vad din forskning här då kopplat till lärarutbildningen, sa du. Vad är det du tittar mer specifikt på där? Titta på deltagande kopplat till användningen av digitala verktyg. Och då har det osökt lett mig in på hur man kan arbeta med digitala responssystem. För att höja deltagande i klassrummet på olika sätt, ofta kopplat till kommunikation och diskussion, och tittat på hur lärarutbildare har arbetat med att använda sig av digitala responssystem just för att få igång en diskussion i klassrummet och så. Digitalt responssystem, kan vi ge några exempel där så att vi är med på banan? Till exempel Mentimeter, med många som känner igen, som ett digitalt responssystem. Det finns ju jättemånga, och det där är ju ett kaninhål. det finns Socrative, WooClap och QuryPod. Det finns ju väldigt många olika. Sen så har vi ofta hamnat i samtal kring, men vad är egentligen... Alltså om man ska definiera det, för om man pratar om respons så tänker ju många på feedback. Och egentligen det som du och jag gör just nu är väl också något slags responssystem. Vi ger varandra respons och det är digitalt. Så att en del kanske också skulle kunna tänka sig att, inte vet jag, Zoom-chatten skulle kanske kunna räknas. Men det som är utmärkande för de responssystem som lärarutbildarna ofta använder sig av är att det handlar om att ge eleverna möjlighet att formulera frågor, eller så att de själva, lärarna, formulerar frågor, och att man också kan svara anonymt har ju visat vara en viktig del. Varför är det viktigt? Ja, för att det handlar om att man kanske vill och vågar delta på ett annat sätt när man inte syns med namn, eller att man... Och att man kanske behöver också öva på att vara med och delta i, bidra till diskussionen och så. Och att man, fördelarna med det som en del lärarutbildare lyfter är ju att många studenter inser att så här, aha, vad många det var som tyckte så många olika saker. Så att man kan lyfta olika perspektiv och infallsvinklar på en fråga. Där man kanske, hade man frågat den rakt ut i klassrummet hade man kanske fått 5 studentsvar. Och låter man alla få svara på samma gång så kan man visualisera det på ett annat sätt också, presentera det med hjälp, alltså om man använder sig av projektor och delar skärm då, så att man kan se alla svar. Det brukar leda ofta till att man får mer stoff att prata kring. De här bitarna du tittar på då, tittar du på det här mer ur lärarutbildningens perspektiv, eller så att säga ur perspektivet att sedan använda dessa verktygen ute i undervisningen i grundskolan? Eller är det går kanske lite hand i hand på något sätt? Ja, men det gör ju det. Det är ju lite speciell så här metauppgift som lärarutbildare har i att utbilda lärarstudenter. Alltså dels ska de ju lära sig det som kursen handlar om. Men sen ska man ju också då som lärarutbildare ge lärarstudenter verktyg för att använda i sin egen undervisning. Och det dyker ju upp hela tiden nu i datainsamling som jag gör. Att de verkligen trycker på den här dubbla uppgiften som lärarutbildningen har. Att man dels ska lära sig det stoffet som är kopplat till kursen, men också inspirera till att bli en bra lärare. Mm.
Hur, för jag har hört lite rykte, det här var många år sedan nu ska jag säga också, så det här kan ha ändrat sig väldigt, väldigt mycket. Men vad jag hörde lite surret kring lärarutbildningen var att många som valde att ge sig in i läraryrket gjorde det för att man ville inte ha hand om digitala system. Man ville jobba väldigt, om vi ska kalla det analogt, och sådär, att man kanske sökte sig till läraryrket av den anledningen. Är det där någon bild du känner igen, eller är det en förlegad bild nu med? Ja, alltså jag känner igen den, men jag tror att man idag som lärare så inser man ganska snabbt att man kommer att behöva arbeta med digitala verktyg med eleverna lite så här, vare sig man vill eller inte, eftersom att det ingår i skolans ansvar och uppdrag enligt den läroplan som man sen ska följa som lärare, om man jobbar på grundskola eller gymnasiet till exempel. Där finns det ju uttryckligen för vilka syften man ska använda sig av digitala verktyg. Mm. Så att jag tror att man, ska man jobba inom skolväsendet på grundskola och gymnasium, så har man det lite tufft om man känner att man bara vill jobba analogt. Mm. Och särskilt med allting som händer just nu också i omvärlden. Ja, om vi ska komma in på det lite, för det är ju, det var ju så vi träffades här nu också i och med att vi har pratat så mycket kring de här bitarna. Och jag tänker, vi har ju haft ett perspektiv här kanske av att prata ganska mycket högre utbildning och även kanske lite kopplat till arbetsliv och sådär. Och så har vi haft någon tanke om att grundskola och sådär kanske inte det här kommer att vara ett lika stort problem, för att just den här formativa bedömningen som du pratar om, att ha liksom också ha den här kontinuerliga kontakten med eleverna som man kanske har på ett helt annat sätt, att den är tydligare i grundskolan. Men det känns väl som att förändras kommer saker och ting att göra även i grundskolan på något sätt. Hur har tankarna gått? Hur går snacket liksom? Ja, nej, men det kommer definitivt att förändras. Bara en sån sak som att man först nu avråder från att ta in uppgifter som görs hemma. I och med, det vet jag att ni har pratat om i tidigare avsnitt också. Men det är ju först nu som Skolverket går ut. Egentligen så är det lite så här att det är ju först nu när det då kanske är lite mer likvärdigt då, att alla kan göra de där uppgifterna hemma med hjälp av olika... olika tjänster, till exempel ChatGPT. Men det kommer ju också byggas in i allas arbetsverktyg som man använder dagligen. Alltså det är ju inte så långt. De flesta skolor idag, alltså grundskolor och gymnasier, befinner sig ju antingen i Microsoft eller Google-miljö. Och där är det ju bara en tidsfråga innan det kopplas på, alltså i Bard till exempel. Och då har ju alla elever tillgång till en AI-assistent. Och då behöver man ju också lära sig att hantera det. Så att jag tror inte att det är ingenting som man duckar för ute i skolan. Däremot så tror jag att man står lite och kanske inte stampar, men att man vet inte riktigt vilken fot ska man liksom stå på. Och vad gör vi nu? Och ska vi vänta eller ska vi hänga med? Eller, ja, det brottas vi väl alla med. Ja, men precis, för det är någonting, det är svårt att ge de där definitiva svaren liksom, utan det handlar väl mycket om att ändå på något sätt ha ett skeptiskt men ändå öppet sinne och börja titta på det. Kan det vara så här att vi har pratat mycket om att förhoppningen med AI är hela tiden att den ska ta bort de här tråkiga uppgifterna så att vi kan faktiskt fokusera på kärnverksamheten. Jag tänker läraryrket har man ju hört att det är mycket administration, det är mycket sitta på kvällar och liksom skriva omdömen och ge feedback också. Där. Kan det finnas fördelar där med den här typen av generativa AI-system och hjälpa till där? Mm. Ja, absolut. Det tror jag definitivt att det finns. Och det används ju redan idag, att det är flera som använder ChatGPT för att ge feedback på texter eller ja, och sådär. Det finns ju också, behöver man inte sitta på kvällarna kanske och göra det, men om man kan liksom köpa sig lite tid med hjälp av AI som lärare, så kan man ju också ägna den tiden kanske mer åt det här också som är så oerhört viktigt i undervisning, liksom det relationella, att också se och lyfta var och en. Och sen finns det ju, om vi pratar om responssystem, så finns det ju också en rätt tydlig koppling till om man också kommer kunna jobba mer
datadrivet, alltså med utifrån learning analytics, att man kommer kunna använda det underlaget som man samlar in, och man gör en snabb avstämning i undervisningen, och så märker man att okej, det här är det jag behöver fokusera på i undervisningen just nu. Den analysen gör man ju ofta som lärare, men kanske lite mer manuellt. Ja, exakt. Och kunna få det, och kanske till och med... För jag vet inte om du känner till peer instruction som metod. För den har vi jobbat med under, det är säkert sedan 2010-2011 eller något sånt där, under ganska många år. Och kort så går ju den ut på, det är ju ett responssystem. Man matar in frågor, studenterna får anonymt då rösta på det alternativ man tror är rätt. Sen ser jag som lärare en vy, då kan jag konstatera att amen, 50% hade rätt här. Och är det under 70%, då väljer man att helt enkelt ha en gruppdiskussion mellan studenterna, så de får sitta och diskutera det här. Och då brukar det visa sig att efter den där diskussionen så kommer man lätt över 70%, kanske upp mot 100% i vissa fall då, för att de som har koll på det här, de kan då övertyga de andra som kanske inte hade läst på lika mycket till exempel. Och det har ju fungerat jättebra, men i den där metoden så ligger det ju också lite att man bör kanske inte ha skrivit frågorna flera veckor i förväg, utan frågorna ska gärna liksom nästan skapas samma dag då, utifrån hur liksom, vad märker vi, vad är studenterna, vad har de kämpat med, och så ska man, och gärna ska studenterna själva kanske få ta fram de här frågorna och sådär. Men jag har upplevt att vi har aldrig, alltså det tar tid att skapa sådana där frågor, det är ingenting man bara kastar ur sig på några minuter, utan det tar lång tid, så att man måste förbereda det där långt i förväg. Och där tänker jag att just den här typen av system som växer fram nu måste ju kunna den data som finns i kursen kunna generera den här typen av frågor. Det hade ju varit jättespännande. De här olika digitala responssystemen, de utvecklas också så himla snabbt nu. För nu så kopplar de ju liksom på den här AI-funktionaliteten på många. Där till exempel nu så finns ett verktyg som heter Curipod, ett norskt verktyg som har, där man då kan generera baserat på att man promptar. Så här, det här är det ämnet vi håller på med just nu, till exempel om man läser roman To Kill a Mockingbird. Och då får man liksom en hel presentation med frågor kopplat till den boken, och att så kan man liksom bara smälla upp den i klassrummet och köra dem. Och då när sen eleverna svarar, så kommer ju det också då att kunna vara underlag för fortsatta frågor, så att man får liksom den där, man får en superformativ lärare till hjälp liksom i undervisningen. Så att det är ju, ja, men jag ser stora möjligheter. Det ska jag absolut kolla på. Curipod. Med C. Ja, men det får vi se till att länka också. Vet du hur ser det ut med andra sådana här? Eller jag antar att precis som i precis alla digitala verktyg nu, så är alla på bollen på ett eller annat sätt och jobbar med det. Ja. Det kommer nya saker hela tiden. Så, ja. Finns det några risker med de här systemen som du ser det? Ja, men det är ju alltid det här, alltså så fort det handlar om någon slags datainsamling, så kommer de här etiska spörsmålen in också, att vilken typ av data ska man samla in och vad ska analyseras för vilka syften, och det finns ju så många frågor kopplat till till de etiska frågorna, och det tror jag att man behöver verkligen ha i åtanke. Man kanske inte ska heller backa totalt bara för att man känner att man är rädd för att så här, nej, men jag har inte full kontroll på det här. Men man ska ju helt klart vara medveten om att jag tror att vara på samma sätt som man behöver vara källkritisk, som ju också ingår i det här med att den adekvata digitala kompetensen som man pratar mycket om, både på lärarutbildning och ute i skolan. Digital advokat kompetens, det får vi reda ut. Ja. Liksom, är det så här allmän datorvana typ? Är det vi försöker fånga i det? Eller? Ja, nej, men det är, man brukar prata om att det är adekvat digital kompetens handlar om, man brukar prata om fyra aspekter kopplat till det. Men just där det adekvata handlar om att det är föränderligt över tid, och det passar ju alldeles utmärkt i den tiden som vi lever i nu, för att jag tror att
Till exempel så en viktig del av den adekvata digitala kompetensen som man pratar om handlar just mycket om källkritiken och förstå digitaliseringens påverkan på samhället. Och där kommer ju AI in nu. Det är ju liksom, ja, man måste förstå sig på det och man måste förstås också förhålla sig källkritisk hela tiden. Inte minst när man pratar med en språkmodell. Mm. Det är liksom inte ren och skär fakta. Mm. Som man, och vad nu det är och vad är kunskap. Och, ja, det finns ju många saker man kan koppla till till de frågorna. Ja, för jag har märkt att jag har blivit väldigt dubbel till det här med ChatGPT. Samtidigt som man på ena sidan säger precis det här, och det gör jag också hela tiden och trycker på att det är en språkmodell, för litar jag aldrig på faktan och så vidare. Men i andra andetaget så märker jag ju hur studenter och jag själv också använder de här verktygen, och då förlitar man sig ju ganska snabbt ganska mycket på dem. Så det är väldigt, väldigt svårt att liksom, alltså, för det är ju, ger man väldigt specifika instruktioner så är det ju väldigt sällan det är helt faktafel, utan det är ju snarare när man ber den kanske författa någonting eller så här, så kan det bli lite knasigt ibland. Men det är knepigt det där, hur man ska. Ja, men det tror jag också är en del av den digitala kompetensen som man pratar om, att också förstå sig på att, om ni ska använda det som ett verb, att prompta rätt, att ge rätt instruktioner. Och inte hela tiden så här, tänka att så här, nej, men den har fel, för det är ju som du säger att det är ibland så har det rätt också. Ja, men det är lite som Wikipedia. Var det inte så när Wikipedia kom, så var det väldigt mycket kritik mot Wikipedia. Och sen när man väl börjar fundera, alltså, så småningom, så är det ju oftast mer rätt på Wikipedia än i många andra källor. Så att det förändrar sig över tid också. Ja. Jag tänker så här, din vardag, alltså så här. Du måste ju, eftersom du jobbar så mycket med digitala verktyg, så misstänker jag att du var också ganska tidig och uppmärksammade de här nya generativa modellerna. Så där, är det verktyg du använder i din vardag som forskare eller som IKT-pedagog eller som liksom, så här? Har du börjat använda verktygen? Och hur ser du på det? Ja, men alltså min vardag består ju av att skriva. Och i början, alltså där i jul, alltså jag tror att jag första gången kom i kontakt med GPT-3, det är många år sedan, när The Guardian publicerade den här artikeln Are You Scared Yet, Human? Det var en så argumenterande text som då GPT-3 hade skrivit. Och jag var så fascinerad och tänkte att så här, men alltså, vad ska det här ta vägen? Och sen så står vi här idag, och är mitt uppe i det. Men där någonstans så började jag fundera över det där med att så här, men kan man få lite skrivhjälp? Det vore ju trevligt. Och sen så, ja, men det var under förra året när vi liksom testade, skapade konto på OpenAI och var inne och testade. Det var ju innan de släppte på ChatGPT. Man provade deras, alltså det här med att laborera lite med språket och sådär. Men då insåg jag att jag kunde få ganska mycket draghjälp i att säga, men nu behövde jag formulera om någonting, eller jag behövde ha lite ett par startmeningar i någonting som jag skriver. Så där använder jag ju det så pass till, alltså att jag ibland, det finns ju också en diskussion i nu när man när man skriver forskningsartiklar, om man ska ange ChatGPT författare eller inte. Jag tänkte på det med den här podden. Så ofta som man frågar, vi frågar ChatGPT, så ChatGPT kanske ska stå med som en panelmedlem. Liksom. Precis, och där, visst kom man fram till, eller på de här stora publikationerna nu, så har man konstaterat nej, man ska ju aldrig skriva med ChatGPT som en författare. Det var väl kontentan av det. Men däremot, så, om man använt den som en del av sin metod, så bör man ju givetvis vara tydlig med det. Ja, precis. Mm. Men jag tolkar det som att bara om man använder det som ett textverktyg, precis som stavningskontroll eller vilket annat textverktyg som helst, då behöver man egentligen inte. Nej, så har jag också förstått det.
Sen ska jag inte ha något problem med att ange ChatGPT som medförfattare, men så mycket, så pass mycket tycker jag inte att nej, än så länge så är det jag som gör fel. Ja. Nej, det tror jag inte. Men... den hjälper inte mig så pass ännu så att jag känner att du får inte vara med och stå som författare. Det får vara ett al i så fall. Ja, precis. Och, men jag tänker, när jag läste på om dig här nu, du är så sjukt produktiv. Du har, liksom, du har den här forskningen vid sidan, du skriver böcker, du har en podd, du är ute och föreläser. Och så jag tänkte, de här verktygen i händerna på dig måste ju liksom... Jag menar, det var nästan så att jag misstänkte att du hade tillgång till de här verktygen redan innan, bara för, med tanke på din produktivitet. Men det måste ju, för alla som är produktiva så måste de här verktygen innebära en boost, eller? Eller blir det bara att det tar längre tid allting för att man har fler verktyg som man vill köra igenom saker igen? Om man höjer sin ambitionsnivå kanske? Ja, nej men, ja, lite både och. För att det kan ju också bli en så här overload. Att man känner att så här, nej men, alltså, nu det står liksom helt still. Jag vet inte hur jag ska använda mig av det här på ett sätt som gör att jag spar tid. Men jag hade inte tillgång till det innan någon annan, tror jag inte. Sen kanske, alltså, jag tror inte att jag är först på bollen på saker och så. Men jag befinner mig ofta i sammanhang där jag får tips om att har du testat det här? Har du testat det här? Eller har du sett att det här är släppt nu? Så jag försöker att använda det på ett sätt för att liksom effektivisera min tid och det jag gör. Men jag känner, när jag ser vad andra gör så känner jag att så här, okay, jag har en bit kvar. Jag såg ett exempel nu på Micke Kring här från, han har ju varit IT-pedagog på Årstaskolan jättelänge, vi har känt för honom jättelänge, han är på RISE nu. Men han hade ju liksom använt olika AI-verktyg för att skapa en podd om skolan. Helt bara. Ja, men den har jag sett också. Det var den som man hade någon röstning. Han hade genererat bilden och så fick man rösta på vilken som var... Svarta tavlan heter den. Svarta tavlan, just det. Ja. Mm. Ja, men jag har inte hunnit lyssna, men det ska bli spännande. Ja, och det är ju så här... Ja, men, ja, det är en början på någonting som nu kanske man tycker att så här, men det låter lite väl syntetiskt med de här rösterna som ska diskutera och så där. Men det där kan nog bli riktigt bra. Och så tänker jag så här, det var min första tanke när den här boomen kom nu här för några månader sedan. Jag tänkte så här, vad ska hända med alla de här kreativa jobben? Med folk som sitter och, ja men folk som gör musik eller konstnärer och allt så här. Och då pratade jag med, jag har två ganska nära vänner som gjorde ett AI-konstverk för, det är några år sedan nu. Robert Stasinski och Alessandra Di Pisa heter de. De gjorde det här Being Unthinkable, alltså en interaktiv AI-skulptur. Och då när de gjorde det tänkte jag så här, men gud vad det här är science fiction. Men sen så pratade lite grann med dem om det och, så här, och då sa de så här, ja men man får ju också hitta nya vägar att nyttja AI på, så att man, precis som man också gör i undervisning och för lärande, att man, det sker någon slags förflyttning i vad är det för någonting vi ska kunna och vad räknas som kunskap. Det var ju samma sak med konst också. För det var också, jag såg att någon hade gjort någon låt där det liksom Eminem rappade om skolan. Och det var inte Eminem och det var inte Dr. Dre som hade gjort beatsen. Och, nej men alltså det var ju en AI som hade gjort det. Jag tänkte så här, men gud. Eller gud har ju inte med det att göra, men vem vet. Det är så mycket som händer, det är så mycket tankar som rör sig nu i huvudet, om kanske framförallt kopplat till den här kärnfrågan om vad är vår roll då, vad ska vi människor göra och hur ska vi styra det och vad kommer vara viktigt i framtiden. Och framtiden känns liksom, Det känns det är svårt att prata om framtiden idag eftersom att det händer saker hela tiden varje dag nu. Ja. Och den är så himla nära, vilket gör att man vill ju prata om den, för att framtiden är inte 100 år bort, utan framtiden är liksom
väldigt, väldigt nära och det kommer påverka oss alla. Och då vill man ändå, liksom ändå försöka positionera sig samtidigt som man inte har en aning. Det är bara att inse eller erkänna att det är jättesvårt att veta. Har du det är så mycket saker som... Nej, förlåt. Nej, kör. Nej, men det är så mycket saker som man tänkte var science fiction bara för ett par år sedan. Som idag är liksom verklighet. Jag vet att jag, när jag har varit ute och pratat med språklärare, det här är ju många år sedan, men såna, till exempel sådana här, såna här, vad heter de, earbuds med automatisk översättning, där man kan översätta... Just det, Babelfish-tankarna från Liftans guide till galaxen. Ja. Exakt. Den, Douglas Adams skrev ju den där radiopjäsen mitten på 70-talet, och då var ju det science fiction. Det var ingenting man kunde tänka sig. Om man ska stoppa in någonting i örat så att man förstår alla språk. Och då, jag minns för typ 10 år sedan, eller vad det var, det är många år sedan. Men när jag visade mina elever de här första, de YouTube-klippen som kom på att så här, kolla här, det, vad som kommer att komma, på tal om språkinlärning och sådär. Mm. Så mina elever att så här, nu, Patricia, nu kommer du bli arbetslös. Nu kommer inte du behöva någon språklärare längre. Ja. Men och sen också det här, den senaste saken som jag såg nu om AI, de här Westworld-liknande... Ja, just det, simuleringen där. Som made Stanford och Google som hade gått samman i det. När jag tänkte så här, men alltså, är det här verkligen på riktigt? Det här är ju... Ja, för ska vi berätta vad det är som, om jag förstod rätt så handlade det om att egentligen lite, för de som tittade på förra avsnittet, det här med agenten då som vi släppte loss Lucy där, det här är väl lite samma tanke fast i en simulering då att man har agenter som får specifika uppdrag och så får de agera tillsammans i ett socialt sammanhang, eller hur? Ja, men precis. Och att de sen lär sig då om varandra och att de kan minnas händelser och kommunicera med varandra för att efterlikna någon slags mänskligt beteende. Och jag vet inte om, det är kanske många som har sett Westworld. Men när jag såg den serien Westworld så tänkte jag så här, det här är nästan obehagligt. Ja. Så här kan man inte bli. Nej, det är alldeles för långt bort. Och Det här kommer inte jag leva att få se. Och sen tänkte alltså nu så går det så otroligt snabbt. Så tänker han så här, kanske man visst kommer få. Ja, i alla fall i en digital kontext. För i Westworld så har man ju också det här att det är fysiska humanoider då. Så att man har hela den här robotiken och allting. Men den går väl också fort. Nu är inte jag så insatt i den längre, men jag misstänker att det går ganska fort där också. Men i en digital miljö att besöka Westworld, det är nog inte jättelångt borta kan man tänka sig. Nej, men verkligen. Och tittar man till exempel, på tal om robotik, om man tittar på vad Boston Dynamics gör, så det är ju också med lite skräckblandad förtjusning som jag följer deras konton och så här, men gud, titta här. Ja, men det är häftigt. Vi hade faktiskt uppe en av de där hundarna från Boston Dynamics, eller hund säger jag nu bara för att man ska göra dem. Men den som ser ut, men det var ju också väldigt, väldigt tydligt hur fort man liksom nästan fick lite känslor för den där och den liksom följde med ner till kaffeautomaten och hämtade kaffe och liksom sådär. Man ville nästan klappa den lite trots att den bara var liksom en metalllåda. Så. Ja. Och det märker man ju också till de här digitala systemen hur lätt det är. Jag har pratat om det för att man nästan ibland ber om ursäkt när man liksom för fjärde gången ställer om samma fråga för att man inte riktigt har fått det svaret man vill, så tycker man nästan lite synd om den, att den en gång till, snälla, ge mig ett svar. Ja, men det där har jag också märkt, hur jag interagerar. Man försöker ju vara väldigt sådär trevlig och artig hela tiden. Mm. Skulle du kunna, tack. Men det märker jag när jag pratar med vår Google hemassistent här hemma också, att jag liksom säger tack när jag får svar och sådär. Ingen orsak, säger hon då. Det är snällt. Har du tittat något på andra generativa AI, alltså typ Midjourney, bildgenerering, de här bitarna, eller har du hållit lite text mest? Nej, men det har varit mest text, men en del bild också. Och det var nog det också som jag blev så fascinerad över när jag började inse. För först så ratade jag lite grann, för jag tänkte så här, det kan inte göra människor. Alltså det var ju mer... Ja, det blev liksom alltid lite så här, tyckte man i början. Att, ja, men den kunde inte göra händer och det blev inget bra. Och det var ofta sådana bilder som jag ville ha, om jag skulle göra presentationer eller så. Men nu med Midjourney så är det ju också... Ja, men det är återigen det här jag funderar på, så här, vad ska hända nu? Men jag såg att...
var det, eller var det kanske var ni som pratade om att Levi's inte skulle använda sig av inte helt, de är väldigt så här väldigt, vi ska inte ersätta våra fotografer utan vi testar att också addera den här komponenten då för vissa modeller, så de är väldigt försiktiga sådär, för de inser ju såklart att de kommer att få många mot sig om de bara skulle säga upp alla kontrakt rakt upp och ner. Men, ja, men jag tänkte på det, den diskussionen om det här med liksom kändisar och så här. Jag har ju följt ett par såna här typ som avatarer på Instagram ett tag, bara för att så här, se vad ska det här ta vägen då? Eller det, och det är man ju liksom AI-genererat bilder. Alltså, så jag tänkte så här, varför följer jag det här? Det är helt ointressant egentligen, men det är ju mest bara för att det är lite fascinerande. Och det är liksom jättemånga följare. Men då tänkte jag på det där med värdet av också mänsklig, att det är en människa kommer väl också bli mycket mer värt. Alltså jag tänker i så här, jag menar att folk följer influencers och så här. Precis, exakt, det kommer ju säkert finnas kvar, men är det inte, alltså, som sagt, jag tror jag har pratat om det tidigare, men när man tittar i Kina så har just den här avatar-grejen gått ganska fort, och det är ju för att man vill ha kontroll, och att kommer inte det där liksom också västerländska företag känna att bara, men du har inte kontroll om du arbetar med en mänsklig influencer som helt plötsligt kan göra tokiga grejer eller visa sig vara rasistisk eller liksom sådär. Men har du en digital avatar så har du ju 100% kontroll och kan... Ja, nej men det finns ju helt klart en poäng i det. Men jag har själv kommit på mig själv ibland att jag har tänkt så här, men okej, är det här verkligen jätteintressant? För det är väl också den där oförutsägbara som man tycker är spännande, tror jag. Precis. Det mänskliga, att vara människa är ju, man kanske kommer trycka ännu mer på det nu framöver, att de är liksom, att fela är mänskligt kanske kan man vara en bra grej. Jag har ju använt också just med Midjourney just att göra presentationer när man håller med föreläsningar, speciellt när man kanske är utanför skolans kontext, så är det rätt så skönt att kunna generera de där bilderna, slippa leta i massa stockfoto liksom, applikationer och liksom, man slipper tänka på licensvillkor och så här, det är bara att copy-pasta liksom, det går väldigt, väldigt smidigt. Så. Ja men verkligen, och där har jag också nu kommit en sån funktion i Canva som jag har kopplat på. Canva har jag ju jobbat jättemycket med och i, alltså för att skapa både presentationer och bilder, alltså man behöver liksom grafiskt material på något, på något sätt till, till lektioner eller vad det nu kan vara. Så där, det var ju också en så här, det gick snabbt, säger jag. De har ju tydligt hur länge som helst säkert, men Okej, men hur fungerar det i Canva? Då är det lite som det här Microsoft visade för PowerPoint, att du kan i princip med en prompt beskriva vad du är ute efter, så får du ett antal designförslag eller... Ja. Precis, och det var ju det som också, det var jag jättefascinerad av, den här appen med Tome.app heter den väl, som också genererade, när man promptade och så fick man ju presentationsslides. Så först tänkte, när det då först kom, det här är bara inom loppet av några månader, det känns som att det är liksom en länge sedan. Men det blev jag fascinerad av när jag såg att så här, man kan få en färdig presentation bara om man har skrivit en tillräckligt bra prompt eller instruktion på vad man vill ha. Och sen kan man liksom redigera den efter. Men det kommer ju komma överallt nu. Så att, det var ju inte så häftigt. Man tycker det är häftigt ena dagen. Det är så här, det kommer vara vardagen. Jag tror vi kommer att börja leta nu, för nu, det är ju alltid den där hype-kurvan liksom, på något sätt, att nu har vi ändå levt i den här hypen, man har testat jättemycket verktyg, och jag tror att många börjar inse också att, alltså, visst jag tycker det är jättesmidigt att i Midjourney kunna generera alla de här bilderna och så, men det tar ju faktiskt lite tid, alltså... Visst, om man får rätt bild direkt så går det jättesmidigt, men så är det ju det där att man är aldrig riktigt nöjd heller. Så att då sitter jag skulle ha den i en variation, och så, men jag skulle försöka få till det där i bak. Och sen helt plötsligt så har det gått liksom en halvtimme så har man suttit där och bara fått hitta en bild. Liksom. Så att möjligheterna gör ju att det kanske tar lite längre tid. Så nu kanske vi ska gå över i den här fasen snart,
att vi kan börja effektivisera vårt arbete också lite, att vi kan dra nytta. Ja, men precis, för det är ju ganska lätt att man fastnar i, alltså det är ju, ja, som vi var inne på tidigare, det kan ju vara ett riktigt så här kaninhål att ramla ner i, och så fastnar man. Och sen så inser man att man har lagt den tiden som man hade kanske skulle ha lagt på någonting annat. Då har man suttit där och letat bilder eller ja, hållit på och lekt med någon design eller så. Men anledningen till att man fastnar är ju för att jag tycker i alla fall att det är ganska roligt, speciellt med bild, för jag har aldrig, alltså min konstnärliga förmåga har väl gått till typ streckgubbe ungefär, det är väl ungefär där jag har liksom, så nu känner jag, alltså det, jag har fått så här konstnärlig, helt plötsligt kan jag uttrycka mig konstnärligt liksom på ett sätt som har varit helt otroligt, alltså jag har inte ens funnits i min sinnesvärld att jag skulle kunna göra det liksom, så att, och då är det klart, då är det kul att fastna, så att Ja, men verkligen. Och tänk för alla de, ja, men tänk också så här, det är klart att det är viktigt att, att handen får jobba. Jag pratade med en bildlärare om det här och hon var ju ganska bekymrad över att man kan skapa bilder så enkelt nu. Att, för att hon var lite bekymrad över att barn skulle sluta måla och rita och uttrycka det som de tänker. Och det där är ju, ja, jag vågar inte gå in och liksom säga för mycket om det, men det kan ju också klart vara ett stöd att få använda sig av tal eller skrift för att skapa en bild. Det har man ju bara kunnat berätta tidigare för någon som har varit väldigt mycket bättre än en själv på att måla. Men då kan man fundera på vad det finns för värden i det. Alltså, och även att kunna måla och rita och uttrycka sig på det sättet själv. För jag tror att det är liksom olika saker som ger olika värden. Så du behöver liksom inte ta ut varandra, utan det måste finnas en balans däremellan. Men jag tror att det också kan vara bra att förstå att man kan till exempel då skapa bilder eller musik eller vad det nu är med hjälp av att instruera en maskin. Ja. Ja. Jag ser jättemycket fram emot liksom den här utvecklingen, men jag har full förståelse för att man kan ha viss rädsla också. Helt klart, verkligen. Jag förstår att det här, de som vill backa och liksom pausa lite grann, samtidigt som jag, det är svårt att stoppa en snöboll i rullning liksom, som är nu så pass, har fått så pass mycket fart. Så att man får nog också lära sig att parera och göra liksom avvägningar längs vägen i vad man tycker är viktigt och vad man ska fokusera på, för man kommer ju heller inte kunna hänga med på allt som händer. Det tror jag kommer att vara omöjligt. Det är redan på sekunder. Och på tal om, för jag vet att vi har tidigare pratat om Max Tegmark bland annat och just det här med att pausa, då han var ju en av initiativtagarna där på för det uppropet då, och jag har lyssnat lite på lite argument som han har haft där och så. Ett som jag har nog också ganska mycket jämfört med industrialiseringen så där, att liksom, oj, det gav ju mer jobb och det liksom, ja, men det har ju ändå lett till mycket bra grejer. Och han nämnde att industrialiseringen, det handlade ju egentligen om att då ta vår muskelstyrka och kunna liksom göra muskelstyrka artificiellt på något sätt. Och människan har då aldrig, menar han på, eller har ju aldrig varit den starkaste varelsen på något sätt på jorden, utan vi har varit ganska medelmåttiga så där, när det kommer till musklerna. Men däremot, när det kommer till intelligens, så har det varit liksom, det har varit det som har stått ut nu då. Och han har ju mycket rädsla då kring vad händer när den blir automatiserad och i form av artificiell intelligens. Så att där fanns hans farhågor och rädsla ganska mycket. Men samtidigt så har ju de varit tydliga också med att sagt att vi vill inte pausa för att hindra någon utveckling, utan vi vill pausa för att göra utvecklingen bättre, tryggare och mer organiserad. Så att, jag tror alla vill nog samma sak. Alla vill kunna använda en AI till bra. Men jag tror också att det finns en risk att det springer iväg, så att de som kanske inte har det här liksom nördintresset då för att följa med i utvecklingen. Eller man behöver inte vara nörd för det. Men att det går, att många får ett sånt liksom ointagligt försprång. Så att det kanske också är bra att, pausa kanske är fel ord, men att göra det mer tillgängligt för alla. Och liksom kommer aldrig få med alla på tåget förstås. Men så många som möjligt, så att det inte blir
en sån klyfta mellan vilka som förstår sig på att använda det och vilka som inte bara helt lämnat det för att tänka att nej, men det där förstår inte jag mig på. Och tittar man då, jag menar, då är det ju en sak att titta i efterskolan och generation, alltså alla som är ute i arbetslivet och få alla där att hänga på. Men där kommer ju då skolan att ha en jätteviktig roll såklart, att presentera de här verktygen för eleverna så att alla får samma möjligheter. Och det är ju ingenting man kan egentligen vänta med här nu ett par år eller 3-4 år, utan det här är ju någonting som alla måste ha tillgång till relativt fort. Hur går det så där fort i skolans värld, eller krävs det att det blir en ändring i utbildningsplaner eller i liksom, hur ser det ut? Har lärarna egentligen stora friheter att ta in de här verktygen på eget bevåg, eller hur? Många lärare använder sig ju av det, till exempel visar elever ChatGPT idag. Och elever på högstadiet och gymnasiet har nog redan förstått sig på att aha, man kan skapa konton här. Men det är ofta, det kan ju vara GDPR som ställer till det, för att som lärare kan man ju inte idag uppmana elever och säga att nu ska alla skapa OpenAI-konton. Däremot så rör de sig ju oftast i Microsoft eller Google-miljö, där det då, som sagt, då kommer att kopplas på så småningom här nu inom kort, skulle jag gissa. Men så att jag vet att många lärare har ändå hyfsat stor frihet i vad man också till exempel lägger då i begreppet med att jobba med adekvat digital kompetens, för det är ju alla lärares uppdrag idag. Så att det behöver man ju liksom, man måste ta upp det i undervisningen och prata om det. Och även använda och visa på vad fördelar och nackdelar och begränsningar, möjligheter. Det är ju, men jag tror att en del lärare står lite handfallna i att de själva inte vet och känner att det är svårt att redan nu att känna att man ligger lite efter. Att så här, men jag får ganska många frågor kring just om ChatGPT, att många som kontaktar mig och så här, men du, vad är det för någonting egentligen? Och jag märker att det finns ju liksom missuppfattningar i att en del tänker att det är en sökmotor och ja, men att det finns, ja, men man har inte riktigt förstått vad det är för någonting. Och så fortsätter man att ge hemuppgifter och så skriver eleverna sina hemuppgifter hemma och då säger de så här, ja, men jag kan se om det inte är de som har skrivit. Ja, för den, man kan ju också prompta och säga att den ska skriva det som att det är en 12-åring som har skrivit. Mm. Och då kan det vara ganska svårt att upptäcka det. Så att, men jag vet att mycket, det är lite så här lite dragkamp fram och tillbaka i skolans värld just nu. För dels så pratar man ju väldigt mycket om att låsa alla bedömningsmoment att man, som är skriftliga, att man låser det och skriver det på plats i skolan i en låst webbläsare med hjälp av något sånt verktyg. Och så tänker man, ja, vad bra, då har vi löst det. Men medan många också tänker att ja, man måste också lära elever att använda de här resurserna. För att det är ju jätteviktigt att de kan det när man kommer ut sen i, inte bara i arbetslivet, men för studier också. Det är ju ja, men det är en accelerator för allt och även studier. Liksom. Och jag är jätteglad för hur mina studenter vi har pratat mycket om det och jag har tittat på hur de använder verktygen. Och visst, det kommer alltid finnas de som kanske använder dem på ett för sig själv icke-gynnsamt sätt, bara för att man har någon tidspress någonstans som måste bli klar med något och så släpper man ifrån sig någonting man kanske inte riktigt kan stå för. Men den absoluta majoriteten använder ju ändå verktygen väldigt, väldigt bra och liksom ser det som den här assistenten som sitter vid sidan och hjälper till och liksom coachar en igenom studierna. Men där tror jag också att man kommer att inkludera det på samma sätt som man ska liksom redogöra för hur man har använt källor, som ju är en del av det som står i kurs- och läroplaner. Så ska man också redogöra för hur man har använt någon form av AI då, vilken av alla det nu blir, där man då förklarar hur man kanske har jobbat fram en text med stöd av och vad man har stött på för hinder eller inte, eller hur man har omarbetat eller så. Så att jag tror att det behöver också vara en del av de uppgifterna som, det här sitter vi och pratar jättemycket om nu på
på lärarutbildningen på KTH. Hur ska man få lärarstudenter att reflektera över det användandet? För de ska ju sen ut och möta elever i sin tur då, som kommer att också att använda det här. Så hur kan man liksom bygga in det här i deras digitala kompetens så att de får jobba med det? Och vilken typ av uppgifter skulle vara rimliga att använda till exempel ChatGPT för? Mm. Har du några bra svar där då? Har du något så här, liksom, så här ska vi göra? För att det är många som, det är nog den vanligaste frågan jag får så där, att ja. hur ska vi lösa? Eller hur ska jag examinera? Hur ska jag använda de här verktygen i min undervisning? Om man inte ska ge liksom en regelrätt hemtenta, en skriftlig uppgift i... Ja, nej, men det är, jag sitter inte på någon facit på det. Det går ju att sticka hål på varenda uppgift som man designar i princip. Men vi hade en diskussion häromdagen kring hur man skulle till exempel kunna använda ChatGPT liksom i en live-gruppdiskussion för att generera några frågor och att, liksom, att de skulle prata med ChatGPT, alltså i form av slags... och sen att man sparar ner... den chatten, så här, men vad ställde du för frågor och vad fick du för svar och hur svarade du på det? Och så, det kanske hade kunnat varit en uppgift, men sen så det är klart att många tänker att så här, nej, men det är bara muntligt som gäller. Men jag är inte så säker på det, för att det är inte så svårt i så fall att förbereda sig inför en munta med hjälp av ChatGPT och sen typ lära sig vad ChatGPT är. Nej, men alltså, jag tror att man behöver ta med det in i uppgiften på ett annat sätt. Att säga, ja, men jag har löst den här uppgiften tillsammans med en kompis eller med stöd av ChatGPT. Och vi har resonerat så här fram och tillbaka. Och det här, så här tänkte jag och sen fick jag stöd i det. Att bara ha någon slags transparens och ärlighet också i hur man jobbar med verktyget. Sen så har jag inte designat någon uppgift, men jag återkommer med det, för det kommer man ju behöva göra. Ja. Och i nästa kurser. Och du har ju nämnt här, eller vi har nämnt båda det här formativ examination ganska mycket. Nu kanske vi inte har förklarat. Kan du bara förklara enkelt, vad är formativ examination eller formativ? Ja, men formativ bedömning handlar ju om att man följer liksom lärandet under tiden som det pågår. Att man tittar på processen mer än slutprodukten. Och det är ju ofta svårt inom högre utbildning. Eftersom att du kanske inte bara har en klass på dina 30 elever som det ser ut till exempel på gymnasieskolan. Där man känner alla och man skapar relation och så till alla. Men det är klart att det går att arbeta formativt. Det är ju olika strategier som man pratar om. Till exempel att det ska vara tydligt vad studenterna ska lära sig. Man ska jobba med att synliggöra lärande under tiden. Återkoppla. Just återkopplingen är ju en del som man kan koppla in via ChatGPT på ett ganska effektivt sätt. Och sen också det här med att aktivera studenterna dels som resurser för varandra, men också för att liksom äga och ansvara för sitt eget lärande, brukar man ju prata om. Det är de fem strategierna som brukar vara återkommande inom ett formativt arbete. Och att aktivera studenter eller elever som resurser för varandra där de kanske då möts med att jobba med ChatGPT kan ju också vara ett sätt där man skulle kunna examinera i form av gruppdiskussioner där det finns då en till part i diskussionen som är med och tänker och tycker saker. Ja, det tycker jag låter jättespännande. Det är nog någonting jag ska ta till mig här rätt så snart och försöka. Jag har ju haft mycket muntliga examinationer och vi har börjat diskutera. Det tar ju mycket, mycket tid, gör det, att ha, speciellt om de är individuella. Och jag pratade med en lärare på lärarutbildningen här nu och han tipsade om att testa och kör det här gruppvis istället. Och då också kunna ta in ChatGPT som en samtalspart där i, för att liksom ytterligare trycka på examinationen skulle kunna vara jättespännande. Jag tänker också, det kan man ju ta ett till steg i att, så här, låt säga att man har en gruppdiskussion och så spelar man in den och så får man den transkriberad av något AI-verktyg och så får man den sammanfattad och sen så promptar man och säger, så, men vad var viktigt här och vilka förmågor synliggjordes här och vad liksom, kan vi ge någon slags formativ kommentar? Alltså det där är jag helt övertygad om att också man kommer kunna få stöd i som lärare. Att ge feedback på sådana
till exempel inspelade gruppdiskussioner. Mm. Det tror jag inte är någon match för en generativ AI. Alltså, nej, det borde funka. Man ska bara veta hur man ska göra det. Ja. Och just idag är det ju lite, då får man ju kanske ha lite så här, kunna kombinera de här verktygen själv. Men det är ju inte heller långt borta innan det kommer att finnas färdigsydda verktyg för det där såklart. Precis som det händer med de här responssystemen nu också då, att det kommer färdigskredda lösningar. Hur ser din vår ut framöver? Nu är det fullt fokus på avhandling eller skrivande av, du kanske inte är på avhandlingen ännu, men i alla jo, fall. Men jag, jo, men jag skriver ju en sammanläggning, så att jag håller på och skriver mitt andra paper just nu, som håller på att skriva färdigt, som är en case study om hur responssystem används i hybridundervisning på lärarutbildningen. Och det är en väldigt spännande studie som jag håller på att skriva klart nu. Sen så har jag det jag håller på att skriva inför mitt 50% seminarium också. Jag ska skriva en text, alltså den här kappan då. Mm. Och det är ju en väldigt delikat uppgift där man ska så här beskriva nuläget lite grann, kopplat till digitalisering. För att allt jag skriver inser jag att ja, det här är, jag vet inte, det här gäller inte nästa vecka. Så att, jag kanske måste be ChatGPT om hjälp med att här, så här kan vi tillsammans försöka hitta någon nivå här på någon övergripande nivå som ändå är gällande längre än 2 veckor. Ja, men man får på något sätt ändå försöka uppskatta det här. Att det är ju kul att vara i en föränderlig miljö på något sätt. Och, ja, jag tror att det kommer vara den inledande meningen i min avhandling. Att det är föränderlig tid vi lever i. Ja. Då är det fullt fokus på det nu, eller för du, som jag sa tidigare, du har ju, får göra lite reklam för den här podden som du har också, och nu tappar jag namnet på den. Jag gjorde så här, jag spelade ju in en första säsong av den, På tal om lärande heter den. Just det. Och det är 10 samtal med personer inom skolvärlden som jag har inspirerats av de senaste 10 åren på olika sätt. Och just nu så är den liksom lite vilande, podden. Men det finns ju de 10 avsnitten som finns, som ligger där, och de är ju, de kan man lyssna på när som helst. De är inte lika aktuella som era avsnitt. Nej, precis, det är exakt, utan de handlar om, jag tyckte jag har lyssnat på de 2 första och jättespännande, så jag ska helt klart lyssna i fatta allihopa det. Mm. Och sen är det mycket böcker har det varit och sådär, men Det kommer faktiskt 2 böcker till under hösten. Oj. Som jag har precis lämnat ifrån mig råmanus. De har jag skrivit tillsammans med andra personer. Jag har skrivit en bok tillsammans med Sara Willemark och Malin Frykman som handlar om lärande i en digitaliserad tid. Och sen har jag skrivit en bok som lite kaxigt kanske kommer att handla om god undervisning, som jag skrivit tillsammans med Johanna Lundin, om hur man kan använda både digitala och analoga verktyg för att främja kunskapsutveckling hos elever. Ja. Spännande, då har vi lite att se fram emot även i höst på den fronten. Det har varit jättekul att ha dig med, Patricia. Är det någon fråga vi har glömt? Så här? Ja, men varför? Oj, det här måste vi prata om. Alltså säkert jättemånga, men... Ja. Ja, vi skulle ju försöka hålla oss inom tiden också. Jag vet inte. Jag är ju sådär, jag lyssnar sjukt mycket på poddar. Poddar är nog mitt liksom, ja, men jag lyssnar. Jag läser inte jättemycket böcker och sådär, men jag lyssnar jättemycket på podd. Och ibland blir jag så här irriterad när någon säger, men nu har det gått en halvtimme, nu måste vi avsluta. Så bara, nej, men det är väl det som är så fördel med podd. Du kan hålla på i flera timmar, det gör ingenting. Det finns en podd som heter Nördigt. Det är inte nördigt i form av teknik, utan det är nördigt i form av serier och comics och film och lite sådär. Den har hållit på i många, många år. Men där kan vissa avsnitt vara 5-6 timmar har det nog varit i vissa fall. Så att, underbart. Ja, jag gillar det. Och det är liksom, det blir, det, ja, det bara finns där liksom.
Liksom. Så att, men nu blir det så jobbigt, för nu är vi på 59 minuter här, så du kan vi inte avsluta på en timme, för då känns det som att vi hade planerat att köra precis en timme. Men jag tror att vi kanske kommer att landa i det ändå. Men det har varit jättetrevligt att ha med dig, Patricia, och just liksom lärarutbildningen och frågor kopplat till lärarutbildningen är ju nu någonting. Vi har ju märkt mycket att vi har fått just mycket förfrågningar kopplat till lärarutbildning och sådär också, för det känns som att det blir en viktig bit, eller en stor och viktig pusselbit för att få ihop det här framöver. Ja, men jag tror faktiskt just att lärarutbildningen har ett extra viktigt uppdrag och ansvar i digitalisering och teknikutveckling, och att också förbereda de lärarstudenter som ska ut och träffa elever i skolorna. För att där är det viktigt nu att det är... Alltså skolan är, jag vet inte om den någonsin har varit eller någonsin kommer att bli likvärdig, men det är ju ändå något slags ord som är eftersträvansvärt förstås. Sen beror ju det på vilka lärare man har och vilken skola det är och sådär, som alltid. Men jag tror att det är jätteviktigt att lägga grunden på lärarutbildningen så att lärarstudenter känner sig rustade inför att gå ut och undervisa i den miljön som är nu. Och sen så vet jag att det är en pågående politisk debatt om att vi liksom ska, på tal om att pausa saker, så att pausa digitaliseringen bland annat också. Och det vet jag inte om det, jag vet inte ens vad det betyder. Men det är klart att man alltid måste vara, man måste förhålla sig kritisk till användningen av digitala verktyg och resurser. Men det tror jag att de allra flesta lärare gör. Alltså jag är rätt övertygad om det. Och att jag har träffat så mycket lärare genom åren när jag varit runt och föreläst och utbildat och så. Att jag tänker så här, men alltså, det finns så otroligt mycket kompetens i hela lärarkåren som jag känner att så här, det är de här... Jag är inte så orolig heller för att det skulle... Att lärare skulle kasta sig liksom huvudstupa in i någon, i liksom något helt som är helt ogenomtänkt. Är det några som tänker igenom sin arbetsdag, så är det ju lärare. Och är otroligt flexibla kring vad de möter. Och att så här, nu är eleverna jätteintresserade av det här. Okej, men då får ju liksom tänka igenom hur kan vi använda det på ett bra sätt. Och så. Men också så att man skickar med både lärarstudenter och deras kommande elever den där digitala kompetensen, som kanske låter lite fluffig, men att man, jag tror att mycket kan man vinna på liksom samtal och också få testa och prova tillsammans och upptäcka tillsammans. Och det är ju så mycket undervisning också går till idag. Så att hur ser, för det är ju en sak också då vara lärarstudenter som kommer då kunna få den här kompetensen med sig ut. Men hur ser det ut på kompetensutvecklingssidan rent allmänt inom läraryrket? För nu är jag ju som sagt på ett universitet, och vi har ju ändå en relativt fri vardag där vi har ganska ändå relativt mycket tid till olika typer av kompetensutvecklingsprojekt kopplat till forskning och vad det kan tänkas vara då. Men hur ser det där ut i grundskolan? För i min bild är det liksom att det är i princip 8-5 full fart med undervisning. Ja, men så är det ju. Det är ju inte så jättemycket tid. Det finns ju avsatt tid. Nu vågar jag inte säga exakt hur många timmar per år det är, men som är liksom inlagt för lärare. Som de ska ägna sig åt kompetensutveckling som är vikt till det. Sen så hur mycket man hinner av det jag vet ju själv, jag jobbar ju själv som lärare, att det var ju svårt att hitta den tiden för det. Men jag tror att man som lärare så vill man ju också ha kompetensutveckling som är liksom skräddarsydd för en själv. Det är ju jättevärdefullt. Sen så finns det ju övergripande kompetensutvecklingsinsatser naturligtvis också, som kan vara jättevärdefulla. Men jag tror att just att låta lärare lära tillsammans i sin egen verksamhet för sina elever, tror jag är oerhört viktigt. Då kommer vi ju tillbaka till det där med, som vi var inne på för en stund sedan, där med peer instruction, som ju också är sprunget ur flipped classroom. För det finns ju så många saker som man kan effektivisera med hjälp av det digitala idag.
bland annat med alltså digitalt publicerat material och så. Så att man värnar det där analoga mötet, som det är synkrona möten mellan lärare. Där, då brukar det slå gnistor, har jag sett. Så att man ger lärare förutsättningar att lära tillsammans. Och liksom mer skräddarsydd kompetensutveckling mot var och en och så. Så att, och kanske lära tillsammans med eleverna ibland också, misstänker jag, när det är så här nya ämnen, att man är öppen för det. Ja, och det gör man ju dagligen. Ja, det är väl så. Ja. Så där har man ju sin kompetensutveckling naturligtvis också. Sen så kan det ju absolut vara en idé med det här med professionsprogram och så, som nu finns på förslag för lärare. Med, ja, men, som jag tänkte att ska mynna ut en slags meriteringar och sådär. Men jag tror att jag tror att de allra flesta lärare vet vad de behöver bli bättre på. Så att man ska också lita på det, så att de också att man skapar kompetensutveckling som passar var och en. Patricia, om man vill följa dig, hur gör man det? Ja, då kan man, man kan följa mig på LinkedIn eller på Instagram eller på Facebook. Jag har ett Twitterkonto, men där ibland går jag in där och så backar jag ut långsamt. Ja, det är mycket lärare diskussion och digitalisering på Twitter just nu, tycker jag, annars har varit kan jag också gå lite hetsk till. Ja, jag har märkt att det har blivit en förändring där de senaste åren. Och så där. Det var lite lättare på Twitter, tycker jag, för 10 år sedan. Så där. Men nu är det väldigt hetsk stämning ibland. Lite tråkigt. Och är man intresserad av min forskning, så jag delar ju med mig så fort det händer någonting där, så delar jag ju med mig det ofta i sociala medier. Men det har varit jättetrevligt att ha det här samtalet med dig. Kanske kommer vi att se mer av dig framöver. Det hade varit jättetrevligt om vi tar uppföljning här till hösten när de nya böckerna är på gång och sådär kanske. Det skulle vara kul att höra mer om det. Med det så önskar vi alla en trevlig vecka, och återigen tack så mycket. Tack så jättemycket.